Vad är det för något? Vad är det då? Någonting grönt. Men vi kör stenfaxpåse om en som ska dricka den. Skål. Bättre än backbyen. Så av 10, 6. Ja, men 8,5. Jag har inte prövat någonting som har varit äckligt än så länge. Något jag dricker upp i hela den här. Ja. Pasteuriserad kamelmjölk. Alltså durian luktar skräp och du smakar skräp. Jag är inte så förberedd. Den var god, men den är lite sur. Jag undrar om det var min grej. Inte? Nej. Det här. Det här har jag ätit varje dag i hela mitt liv. Mycket matbilder den här resan. जाने तमन्ना करना ऐसे सितम कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम आए जवानी सर पे मेरे तेरे बिन क्या करूं जवानी बेरहम हाय आ जाना छोड़े मेरी दुनरी सनम कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम Frog porridge. Så det är alltså gröt med groda i. Själva gröten är nice. Det är lite svårt att urskilja vad som är själva grodan och vad som är liksom skinn och ben och sådär. Det är inte så mycket kött på grodor. Vad skulle du ge den? Rätten som helhet kanske 6. Jag har hittat en ny grönsak. Vad ska vi kalla den?